tanke på att allting har gått ut för så kan vi lika gärna köra ut för. Med tanke på, ja, det är nice. Åka ner för berget, vi kommer dö. Det här ser ju jäklar. Okej, den där rampen. Så allting har gått ut för, vilket går extremt ut för just nu. Vi får se om vi kan klara det här. Åh, det går så smort. Åh, sätt landningen. Sätt landningen. Åh, jäklar. Den klarar vi. Den klarar vi. Det här slutet också. Ja, okej. Det gick bra i alla fall. Nice. En bana som gick bra. Det känns fantastiskt. Jag vill tacka alla. Farmor, Greta. Farfar. Katten. Nu kör vi lite donkey jump. Så den här lilla... den här lilla krossen är omöjlig. Som ni såg redan i början. Den här är omöjlig att köra med. Det gäller verkligen att vara försiktig. Så länge vi har lagom gas så kommer det här gå. Jag kan garantera det. Okej, hur ska vi... vi kommer aldrig klara de där hopperna. Det här är riktigt svårt att köra med. Det handlar bara om rätt gas. Allt det där. Och vi klarar det faktiskt ganska bra. Det är nice. Varför måste du slänga dig av i slutet? Vi hade ju världens bästa. Ah, jag gillar den här lilla åsnekrossen ändå. Kör vi speed? Alltså jag är bra på full gas liksom. Så vi får se hur det här kommer gå. Allt vi behöver göra är bara full gas antar jag. Inga problem. Så den här banan skulle ligga på medium. Så vi borde klara den. Kom igen. Nu ska vi se. Dock så kommer de här konstiga ramperna. Jag väntar på så här extrema ramper. Det är alltid typ, nästan varje bana har alltid typ så här fem ramper som är omöjliga. Men den här var enkel ändå. Vi klarar den hur som, alltså det var inte ens, det var för enkel. Jump of Doom. Som jag nyss sa, vissa banor har väldigt konstiga ramper. Och nu har jag hittat den värsta alltså. The Jump of Doom. Så det här är verkligen, det här kommer bli läskigt. Vi får helt enkelt se. Så hur illa kan det bli? Det var inte Jump of Doom. Vi klarar den inte ens. Allvarligt. Hur kan det här vara Jump of Doom? Det var inget speciellt med den där. Jag har sett mycket värre ramper än den där. Vissa ramper de är typ så här 5000 meter upp. Man är typ uppe bland molnen. Och så hoppar man ända ner. Det här var inte så illa. Kom igen. Så där är jag. Vi klarar den till och med. Det var för enkelt. Ge mig en bättre utmaning nästa gång. Jag vill se en riktig Jump of Doom. Vi måste hitta någon dock. Sökandet fortsätter. Building drop. Jag tror jag har hittat världens ramp nu. Vi får helt enkelt se. I alla fall ett stort drop. Okej. Okej. Det var inte så illa. Det var ganska illa. Varför stiger den över? Okej, vi måste sätta laddningen. Som ett proffs. Som ett proffs. Sådär. Enkelt och smärtfritt. Det här skulle ju vara... Kom igen, jag letar efter världens dropp. Vart är det? Det kan inte vara så illa. Det måste komma värre saker, det är säkert det. Det kommer värre saker. Nej, det är... Åh, jäklar! Det kom värre saker! What the fuck vad vi flög? Okej, vi stendog. Vilken laddning! Ja. Så avslutet var i alla fall coolt. Jag vet inte vad jag ska säga om droppet i början. Det var inget speciellt. Men jäklar vad vi flög där. Cliffjump. Nu verkar jag ha hittat en riktig jäkla ramp här. Alltså nu ska vi se. Vi ska hoppa från berget. Och vi ska se hur det går. Okej. Det gick bra. Vi gjorde en framåtvolt. Riktigt nice. Kom igen. Det här var inte heller någonting att ha. Alltså jag letar efter det största hoppet. Och det verkar inte finnas något hopp. Skydrop. De kommer droppa oss från himlen. Eller från himlen kommer de släppa oss. Det här lär ju vara ett tillräckligt stort hopp alltså. Har vi hittat det största hoppet någonsin? Okej, vi satte landningen. Det var inte alls det största hopp. Alltså, hur svårt kan det vara att hitta ett stort hopp? Jag brukar alltid hitta världens största. Nej, nu ska vi flyga. Det borde vara det största hoppet någonsin, eller? Vi kan bara flyga istället. Det här kommer vara tillräckligt. Jag hoppas det. Låt oss säga att vi svävar till fucking månen. Full gas, jag antar att hoppet kommer här. Håll i hatten nu folk. Håll i hatten. Allvarligt. Ska det här vara flygandet? Det här är bullshit när folk gör sådana här banor. Det där var det fjantigaste någonsin.
Nu har vi en till fly här. Förhoppningsvis kommer de inte svika den här gången. Vad hände? Vad hände där? Är det där vi? Vad i helvete? Okej, de svek oss inte. Det här kan man kalla flyga. Vi studsar mest egentligen, men... Jäklar! Jag fattar ingenting. Vad hände där? Jag var inte så beredd. Vi körde in i några tunnor som exploderade. Och sen flög vi ända hit. Eller ja, studsa och flög. Vad i helvete? Jag antar att det där är ett bra avslut, alltså. Vi hittade ett ganska bra hopp, eller ja. Vi sprängdes upp, så vi fuskade lite egentligen, men... Vi glider vidare. Allvarligt, vi glider än. Det där var galet. Det där var helt galet. Vi slutar aldrig glida. Kan vi glida till Narnia? Kom igen. Glid till fucking Narnia. Vi slutar ju aldrig. Kom igen, nu räcker det. Nu räcker det. Så, stanna. Vi kommer aldrig stanna. Vi kommer bara glida vidare. I oändlighet. Vi glider i oändlighet. Det är ju sinnessjukt. Kom igen. Allvarligt, det går inte att sluta. Vi bara fortsätter glida. I alla fall, jag hoppas ni gillar lite mer Trials Fusion. Det kan komma mer om jag känner för att köra mer. Men det var rätt kul alltså. Nu när man inte har kört på så jäkla länge, då är det är riktigt kul då. Och när man hittar så här galna banor, de har aldrig slutat glida heller. Det slutar aldrig. Nu bara så här vaggar vi fram och tillbaka. Ja, i alla fall, jag hoppas ni gillar videon helt enkelt. Ni får ha det så jättebra, så hörs vi som vanligtvis imorgon igen, så hej då.